tell you things are bad? Everybody knows things are bad. It's a depression. Everybody's out of work or scared of losing their job. The dollar buys a nickel's worth. Banks are going bust. Shopkeepers keep a gun under the counter. Punks are running wild in the street. There's nobody anywhere who seems to know what to do, and there's no end to it. We know the air is unfit to breathe. Our food is unfit to eat. We sit watching our TVs while some local newscaster tells us today we had 15 homicides and 63 violent crimes, as if that's the way it's supposed to be. We know things are bad, worse than bad. They're crazy. It's like everything everywhere is going crazy, so we don't go out anymore. We sit in the house, and slowly the world we're living in is getting smaller, and all we say is, please, at least leave us alone in our living rooms. Let me have my toaster and my TV and my steel-belted radios, and I won't say anything. Just leave us alone. Well, I'm not going to leave you alone. I want you to get mad. I want you to protest. I don't want you to riot. I don't want you to write to your congressman because I wouldn't know what to tell you to write. I don't know what to do about the depression and the inflation and the Russians and the crime in the street. All I know is that first, you've got to get mad. You've got to say, I'm a human being. God damn it. My life has value. Välkommen till den parallella verklighetens 2013. Till en alternativ värld i skuggan av den globala marknadens sammanbrott. Till en möjlig tillvaro som har kastats in i en mörk medeltid, vilande på spillrorna av en svunnen västerländsk civilisation. Där marodörer beridna på monstruösa vägmaskiner hänsynslöst härjar längs de farleder som förbinder megastäderna. Förskansade mot de laglösa ödemarkernas uttorkade stäpper, vilket breder ut sig allt längre över kontinenten. Välkommen till en ny tidsålder under megakorparnas herravälde, där de besuttna lever ett förborgat liv i metroplexens stora skyskrapor och dess otillgängliga skyddszon. En privilegierad tillvaro av omättligt överflöd, oåtkomligt för dem som dväljs på gatorna och döljer sig i de dunkla gränder. De vanmäktiga och de hemlösa, förvisade till nordostzonernas och de urbana slagfältens skärseld. De lottlösa trasande som överlever på de knappa resterna av en svunnen tid och krossad amerikansk dröm. Övergivna och blottade i kölvattnet och kärnfamiljens sönderfall. Utlämnade åt en moralisk moras, där skiljelinjen mellan skurkaktighet och fri entreprenörsanda har suddats ut.
i en cynisk värld utan hjältar, helt blottat på heder. Där den största livslyckan utgörs av ett livstidskontrakt förseglat av ett korporativt trädskap. Välkommen till en skön ny värld. Ett flygande bilar. Artificiell intelligens. Cybernetik. Mänsklig kloning. Biomekanik. Cyberrymd. Virtuell verklighet. Rymdflygplan. Städer i rymden. Och baser på månen. I en rasande ny teknologisk utveckling med singulariteten runt hörnet. Där giriga transnationella storföretag har ersatt de gamla nationerna. Det väldiga bolagskrig rasar över marknadsandelar istället för världskrig över ras, tro och territorier. Allt i skuggan av en ekologisk katastrof, klimatkollaps, ökentorka, sandstormar, pandemier, jordbävningar, tsunamis, orkaner och översvämningar. Välkommen till Night City. En överbefolkad multikulturell smältdegel som vildvuxet breder ut sig längs Kaliforniens västkust. En sprudlande megastad med neondränkta nätter, slogdunkelt ljus, mörka gränder och regndränkta gator. Ett postmodernt Sodom och Gomorra. Ett gränsöverskridande skymningsland på livets yttersta kant. Där allt är möjligt och inget är bestående. Där dödliga blodsporter återspeglar gatans hårda verklighet. Där man tvingas att äta för att inte ätas. Där ett ögonblick av medkänsla eller tvekan kan vara skillnaden mellan liv och död. Ditt liv eller din död. Välkommen till den mörka samtiden. Night City, beläget på Kaliforniens västkust, mitt mellan San Francisco och Los Angeles.
huvudstaden för alla Edge Runners, är skådeplatsen för vårt äventyr. Närmare bestämt i affärsdistriktet Upper East Side och The Cal Bank Building som ägs av Cal Bank. Mjukvaruföretaget ITS hyr 4 våningar vid Södra Gatan. Detta är ett medelstort företag som har specialiserat sig på att utveckla program för säkerhet från dataintrång och i synnerhet aktiva brandväggar, eller så kallade ICE, som skyddar storföretagens hemliga databaser. Därför har ITS som vana att anställa netrunners som ju vet hur man bäst ska framställa program som skyddar ett datafortress från andra netrunners. Den stora stjärnan på ITS är Alt Cunningham, flickvän till Rocky Boy Johnny Silverhand. Men det ryktas om att ITS i hemlighet har utvecklat avancerade Black Ice, eller olagliga dataprogram som potentiellt kan döda hackers. Netrunnern Jolt är anställd av ITS i deras research och development-avdelning att utveckla säkerhetsprogram som är ämnade att skydda korparnas datafästningar. När Jolt fick höra talas om ett hemligt projekt lett av Alt Cunningham, där man utvecklade en fälla för netrunners i samband med dataintrång som fångar deras cybernetiska egon och medvetanden, det så kallade Soul Killer-programmet, bestämde hon sig att göra en netrun mot sin egen arbetsgivare. I samband med detta fångades hennes själ i en beta-version av Soul Killer. Jolt är Soul Killers första offer. Hennes köttkropp har sedan dess hållits i säkert förvar i kampzonen eller The Combat Zone på uppdrag av pojkvännen Toshiro Nagato, som är en Corporate Operative Solo anställd av företaget ITS. Nagato har blivit tillkallad av chefen för säkerhetsavdelningen Mr. Wasserman. ITS med Wasserman i spetsen har sedan en tid haft en hållhake på Nagato genom utpressning, genom Jolt som alltså är fången i ITS Data Fortress genom Soul Killer-programmet. Nagato har fått ett mess om att han omedelbart ska inställa sig på Mr. Wassermans kontor. Nagato känner sedan ett tag till att Wasserman tidigare har jobbat för The Company, det vill säga CIA, och troligtvis som en operativ fältagent. Nagato tycker djupt illa om Mr. Wasserman som en högst osympatisk och okarismatisk gestalt som inte skyr några medel för att få fram sin vilja, vilket Nagato bittert har fått erfara. Wasserman är inte sen att utnyttja den hållhaka som han har på Nagato, så att gå in till Wassermans kontor är förbundet med ett djupt obehag, kanske även fruktan. Äventyret börjar med att Nagato står framför Wassermans dörr och försöker att stålsätta sig innan han ringer på dörrtelefonen. Och väl inne på kontoret så möts Nagato av Wasserman, vilket är en man i övre medelåldern som även om han har blivit lite satt med åren ser ganska så välbyggd ut. Wasserman sitter bakom ett skrivbord på en rödbrun snöllfåtölj med en hög rygg. Han är vänd mot Nagato men tittar mot en dossier som han håller i sin hand. Wasserman gillar att se sina underställda stå upp under längre pass under tiden som han håller lådan. Och därför finns här inga stolar att sätta sig ner på, bortsett från en skinnsoffa längre bort intill väggen. Veteranfotografier från båda centralamerikanska krigen pryder ena väggen. Ljuset bryter igenom grova träpersienner, vilket skapar en dunkel atmosfär i rummet. Och efter en kortare stund av tystnad så släpper Wasserman uppmärksamheten på dossiern och vänder sin blick mot Nagato, varefter han inledde sin briefing utan något socialt mellansnack, med ett allvar i tonen och en bister uppsyn, typiskt för denne karaktär. Vad Wasserman säger är något i stil med följande.
En högt uppsatt bioingenjör och forskare har beslutat sig för att hoppa av från sin korp Noame Caldwell, förkortat NAC eller NAC. Ett japanskt-amerikanskt bolag som har specialiserat sig i biokemi och genteknik har beslutat sig för att överlämna sig själv och sina kunskaper om biogenetik till Gentech, ett dotterbolag till Arasaka Corporation, som erbjudit forskaren ett mer fördelaktigt kontrakt. Forskaren kommer att passa på att göra sitt avhopp någonstans under sin resa från Crystal Palace, vilket är en rymdstad i omloppsbana runt jorden. Från Crystal Palace till NACs kontor i San Jose. Detta kommer att ske om lite drygt 48 timmar när ett rymdflygplan är väntat att anlända till Orbital Airs rymdflygplats i Mojave. Väl i Mojave kommer forskaren att bli upphämtad av en väntande AV4. Extraktionen måste ske någonstans mellan Mojave och San Jose, optimalt strax efter att rymdflygplanet har landat och innan forskaren har hunnit borda en AV4 tillsammans med säkerhetsdetaljer. Allra senast innan AV4 når fram till San Jose. Nagato måste organisera en främre bas i staden, Mojave, där extraktionen behöver ske i ett primärt skede. En bakre bas behöver upprättas längs luftrutten mot San Jose som en beredskapsplan vid den händelse att den främre extraktionen skulle misslyckas. AV4 med forskaren måste tvingas ner med alla till buds stående medel som en reservplan. Nagato kommer att få rekvirera en AV4 av ITS för genomförandet av uppdraget och hastig reträtt till en upphämtningsplats efter extraktionen. Han behöver själv även ordna ett marktransportfordon som en backup. Wasserman vill att Nagato samlar ihop sitt team omgående för genomförandet av extraktionen. En av dessa teammedlemmar bör vara en netrunner på grund av uppdragets natur, vilket kräver underrättelser från nätet i realtid. Teamet behöver träffa en representant för Gentech redan ikväll för en närmare briefing. Den också ska presentera en plan för Roger Dorsman, Gentech-bolagets kontaktperson. Platsen för denna briefen är nattklubben Les Étrangers, beläget i korpcentret. Nagato har ett möte bokat klockan 20.00 med Gentech. Under detta möte kommer man att kunna förhandla om arvoden. Han behöver träffa sitt team innan dess och få med dem på uppdraget för att tillsammans träffa Dorsman. När Nagato är på väg att lämna Wassmans kontor så räcker han över dossiern till Nagato där en lista med utrustning delges. Och allt detta kan han rekvirera med som av företagets resursansvarig. När Nagato säkert villigt är på väg att lämna Wassmans kontor förvissad om att han har lyssnat färdigt till allt hans chef har att säga blir han stoppad av Wasserman. Han har en annan viktig sak att ta upp med Nagato. Frågan om hans flickväns själ fångade Soul Killer-programmet. Wasserman påstår att flickvännen har försökt att kontakta Nagato genom att hacka sig in på företagets servrar och komma åt en telefonlinje. Att det var mycket dumdristigt gjort och att hon nu kommer att få betala dyrt för sitt snedsteg. Att ITS nu kommer att se till att fysiskt bryta länken till hennes kropp, vilket känns som ett anka till köttvärlden utanför nätet och möjliggör att hon kan hitta sprickor i systemet. Men inte så länge till. Att skydda sin flickvän från företaget kommer inte att ses med blida ögon. Och om han på något sätt motsätter sig uppdraget han nyss har blivit delgiven eller på något vis kommer att försöka sabotera extraktionen, detta kommer att stå honom dyrt, eller snarare hans flickväns liv, både till kropp och själ. Wasserman antyder inte på ett speciellt subtilt sätt att ITS på något vis har kunnat spåra flickvännens kropp. Denna har Nagato gömt i The Combat Zone eller kampzonen, Night Citys stora ökända no-go-zon. Han har tillsett att en sjuksköterska i kampzonen extra knäcker för att regelbundet titta till flickvännen mot en månatlig summa.
att hennes dropp byts ut regelbundet, att man tittar till hennes vitala värden, tvättar henne etc. Kan det vara så att ITS på något vis har kunnat spåra fram platsen för flickvännens kropp genom henne? När Nagato försöker att nå sjuksköterskan på mobiltelefonen svarar hon varken på uppringning eller mess. Detta är högst oroväckande. Nagato blir helt upptagen av detta och har svårt att fokusera på det uppdrag han nyss har blivit tilldelad. Han kämpar med att hålla dessa orostänkare på avstånd och att återfå sitt fokus på det han måste göra. Tiden är ju knapp. Nagato kontaktar sin fixel Wolverine på mobilen strax efter mötet med Mr. Wasserman. Nagato har samarbetat med Wolverine vid ett flertal tillfällen det senaste året med gott resultat. Det är någon han litar på. Han behöver hans tjänster igen. Den här gången för ett synnerligt riskfyllt extraktionsuppdrag i Mojave tillsammans med hans allra bästa mercs det går att erbjuda. Ett uppdrag med höga insatser men med goda möjligheter till stora utdelningar. Som klippt och skuret för ett gäng med ambitiösa edge runners. Wolverine får höra att en het forskare från NAC eller Noame Caldwell vill hoppa av till Arasakas dotterbolag Gentek. En extraktion mitt under en transport från Crystal Palace till San Jose. Kan du samla ihop det gamla gänget från det förra uppdraget du hjälpte mig med för lite förstärkning? Självfallet, får han som svar. Jag behöver en kompetent och strids- och fälterfaren netrunner med mig den här gången. Och det är någon sådan på din lista? Det ska nog gå att lösa, svarar Wolverine. Det är några namn som dyker upp huvudet på mig som kan vara intressanta. Det stämmer ett möte på The Atlantis klockan 18.00 samma kväll. Wolverine ska samla ihop teamet för Nagato som kommer att informera dem mer noggrant om uppdraget. Nagato avslutar med följande ord. Se till att det är där klockan 18 prick. Vi har mycket ont om tid och behöver skrida till verket omgående. Wolverine svarar med att det är med lite kort varsel. Jag ska se vad jag kan göra för att samla ihop ett lämpligt team för det. Dagen har lidit mot den sena eftermiddagens slut och efter att Nagato har varit hemma i sin lilla kublägenhet så byter han om till sina mer lediga kläder och tar sin Metrocar, en liten eldriven minibil, till Little China och han åker nu längs 16th Street som är fylld med bilar och kryllar med människor. Det är svårt att köra i denna trånga gatan mitt i rusningstrafiken. Men trots att hans lilla bil egentligen har möjligheten att kunna slinga sig förbi mellan de större bilarna så lyckas han inte ta sig fram. Och han är redan ganska sen. Han har stämt ett möte klockan 18.00 men klockan är snarare 5 över när han lyckas att parkera bilen precis i en lucka bakom en svart Navistar International som har blivit modifierad för den mörka samtidens hårda verklighet ute på de brutala vägarna mellan nya städer. Han tar sig ur sin bil, en ganska stor man för att vara en asiat, klädd i en svart läderjacka, uppenbarligen förstärkt med rustning, ovanpå en t-shirt. Han har på sig säckiga byxor, sina kamouflagekängor och sina solglasögon med spegelglas. Han har ställt sin bil in till The Piper Memorial Sports Arena, går längs 16th Street, rundar runt hörnet för att komma till lobbyn på det höga huset. Club Atlantis är beläget i The Piper Memorial Sports Arena, vilket är en populär plats att titta på kamp och blodsporter. En tudelad byggnad där klubben utgör de högsta 3 våningarna. Man tar sig upp till klubben med en hiss i foajén på bottenplan. Ett 10-tal våningar upp till entrén. Det finns även ett trapphus som man vill ta sig upp och ner till fots. Men Nagato, han väljer att ta hissen. Och när han kommer upp så behöver han ta sig in till klubben genom att passera en närmast 2 meter lång broiler med stenansikte.
Han ser ut som Arnold Schwarzenegger i Kommando, klädd med spegelbrillor i en svart bombarjacka med vita dekaler som lyder The Atlantis. En mindre vid höger bröst och en större som täcker ryggen. Denne vakt är utrustad med en radio splice, ett implantat som sitter i tinningen med en synlig antenn som sticker upp, som ser ut som ett litet rotorblad som man kan kommunicera med säkerhetspersonalen på insidan. Hans ena hand är cybernetisk och kromad. Efter att vakten har granskat Nagato från topp till tå och till topp igen så blir han automatiskt insläppt efter att ha blivit igenkänd. Klubbens inredning och dekoration har en desorienterande stil. Någon har jämfört den med konstnären MC Eschers House of Stairs. Den består av fristående eller fritt hängande balktrappor, vinklade speglar, specialeffektsljus och robotstyrda manikänger strategiskt utplacerade längs väggarna och taken för att skapa en optisk illusion av viktlöshet. Själva baren serverar en stor variation av spritdrycker, allehanda ölsorter och cocktails. Första våningen serverar Smash, Chew 2 och enklare alkoholsorter. De översta 2 våningarna har mer exklusiva drinkar och ölsorter och serverar endast alkohol. Ren alkohol. Här finns även langare som öppet säljer sina droger. Klubben har också ett dansgolv på första våningen uppbyggt som en terrass och en mindre scen på andra våningen. Musiken är den allra senaste i elektronika och kromatisk rock har en tillräckligt hög ljudvolym för att störa ut en konversation på några få meters avstånd. Klubbens servitriser bär det senaste inom kromade cyberlinks och fashionwear, light tattoos, shift takts, kempt skins, synth skins, tech hair och även scratchers med nagelfärg som varierar i olika färger i takt med håret och huden. Servitriserna klär sig i klassisk anime-stil som japanska high school-flickor med mycket korta kjolar. Sexiga, men man kan allt undra vad man stöter på om man tafsar under kjolen. Könsdroger och transsexualitet är vanligt bland barpersonal i det liberala Night City. Wolverine har ett bås helt för sig själv på Atlantis som han hyr för att använda som sitt eget privata kontor, liksom många andra framstående fixers inom solobranschen. Det befinner sig på klubbens 3:e våning högst upp i huset. Hela denna våning består av cirkulära bord, varav det som går längs väggarna är omgivna av U-formade soffor av mörkbrunt fejkläder, vilket rymmer upp till 7 personer utan att trängas. Något fler om man tränger ihop sig. Denna våning är den mest exklusiva om man är solo och söker gig. Det är här som de viktigaste jobben planeras och bestäms. Och hit kommer man upp trappvägen. Och det första man möter i slutet av någon av de balktrappor som leder upp till 3:e våningen är en välbyggd och cybernetisk förstärkt vakt som utför identifiering om man tillhör den selekta skaran av VIPs, vilket endast har tillträde till. Denna vakt är närmast en kopia på den vakten som bevakar ingången till klubben. Och Nagato släpps genast in efter att någon känns igen med en liten diskret nickning. Cirkelborden är här utplacerade längs fönsterväggarna som går runt hela våningen och längs en vägg som har rest mitt i våningen längs långsidan. Ena sidan av denna vägg hyser baren. Bartendern här är en android till skillnad från i de nedre våningarna, vilket anses vara exklusivt, även om drinkarna kanske inte alls är lika välblandade. Utseendet på denna android är någonting halvvägs mellan bardroiden i 5:e elementet och Chappie. Ansiktet har en LED-skärm som kan förevisa emoticons och den pratar med en vocoder-liknande röst. Underredet består av en hjulupphängning. Wolverines bord befinner sig vid denna centrala vägg i den norra gaveln med utsikt mot nordväst och Corporate Plaza, där man ser skyskraporna torna sig ovanför de närmaste hustaken. Vart och ett av dessa bord med tillhörande soffor är avgränsande i förhållande till varandra av ljudabsorberande skiljeväggar av plexiglas. De fungerar som öppna bås. Även om musikvolymen är något lägre här uppe, då dansgolvet är på första plan, så är den ändå relativt hög. Högt nog uppskruvad för att göra det närmast omöjligt att överhöra en normal konversation från något av de intilliggande båsen. Om man nu inte har installerat cyberaudio förstås. Men det är relativt säkert att prata ostört om känsloämnen här.
Nagato närmar sig Wolverines bord och möts av Wolverine och de karaktärer som han har hunnit att samla ihop till sitt team. Delvis gamla bekantskaper men också 2 nya ansikten. En av de gamla ansiktena som Nagato känner igen är Jack Nepasha. En reslig stridsamurai Solo. En kallhamrad person som är ökänd från kampzonen för sin hänsynslöshet och hårdhet. Han är klädd i en lång svart läderrock, uppenbarligen förstärkt med någon form av pansar, vilket längst ner på sina ändor är fransad med små vikter. Det enda synliga vapnet är en katana som han bär på sin rygg. Han har ett långt svart hår och svarta solglasögon och är en tystlåten person. En annan gammal vapendragare till Nagato är Moonshine. En manlig nomadisk krigare, nomad warrior, av medellängd, klädd i kamouflagebyxor från amerikanska armén och svarta armékängor, en t-shirt. Och han bär en gammal polisjacka, uppenbarligen förstärkt, som man har hittat någonstans ute på ödemarkernas landsvägar. Vid sitt ben så har han fastspänt en stor machete, typisk för en nomad. Hans närmaste bekanta upplever honom som arrogant, stolt och reserverad. Han har en stor svart tuppkam och på pannan bär han ett par goggles och runt halsen en ansiktsmask som han har förvärvat från vildmarkerna för att skydda sig mot allt damm och sandstormar. Tillsammans med Nagato och Jack Nepasha för en drygt månad sedan tillbaka så har det blivit något av kändisar i Night City. Med rubriker i Night Citys screen sheet som lyder såsom Night City Heroes Bust Notorious Cenobite Pose Again in San Francisco. Då Jack har avböjt intervjuer så har Nagato och Moonshine båda två blivit intervjuade av lokala tidningar och medias i Night City, vilket har spridit deras rykte ännu mer. De 2 andra personerna, de nya ansiktena, har insett att de sitter bland något av lokala kändisar i Night City. Närmast levande legender, vissa av dem. Den ena av nykomlingarna är Fnord Homa, en rockyboy shaman, normalbyggd med en grön tuppkam och klädd i hippieliknande kläder som man till stor del har hittat på militära överskottslager. Han har på sig en kraftigt förstärkt läderjacka med hippieliknande fransar och militärkängor. Sist men inte minst så har vi Webbs, en kvinnlig netrunner som är klädd i en skinnrock med en stor uppfälld krage, blå jeans och axellångt purpurfärgat och lila hår. På sina lår så har hon fastspänt 2 stycken hölster med pistoler och tätt intill sig så har hon en väska. Värden Wolverine är en gammal solo bounty hunter som har skapat sig ett smått legendariskt rykte om sin hänsynslösa effektivitet som människojägare. Han har på senare år dragit ner på arbetstakten och sållat om till fixare med specialitet på corporate, lundmord, extraktioner etc. Han har ett erfaret stall av solomörks. Om någon frågar efter ursprunget till hans handle eller namn så säger han lakoniskt och kallt att det vill du inte veta, för det blir det sista du känner till. Wolverine har långt svart hår med grå slingor, svarta runda solglasögon, svart hatt med ett stort brätte, svart skinnrock, svarta skinnbyxor, cowboyboots. Han ser ut som en rest från 1800-talet snarare än 2000-talet, som en vilda västerns revolverman. Men Wolverine bär sin Colt Python i ett axelhölster. Tänk er Carl McCoy från The Fields of the Nephilim eller som nomaden i filmen Hardware. Efter att ha bjudit laget runt på drycker
så ger Nagato nu den begränsade information han besitter om uppdraget och dess mål, vem som har beställt våra tjänster, vem som ska extraheras för vilket företag. Det han vet om uppdragets natur och vilka kunskaper som behövs för dess genomförande. Bland annat behov av en netrunner i form av webs, en pilot att flyga en A4, en färdighet som Jack besitter. Han beskriver också preliminär planering och upplägg, resurser och underhåll med mera. Karaktärerna blir också informerade av Nagato att de behöver följa med honom till Le Étranger, knappt en timme, för att träffa en representant för Gentech, Roger Dorsman, som kommer att ge en mer detaljerad beskrivning om uppdraget och alla nödvändiga underrättelser för dess genomförande. Det är också med Dorsman som karaktärerna måste förhandla om sitt arvode. Efter att ha fått lite frågor och gjort sitt bästa för att besvara dem, så får han allas bifall att följa med till Étranger. Avslutningsvis så säger Wolverine att på grund av uppdragets natur och dess komplexitet han kommer att följa med på uppdraget, eftersom det behöver en fixer på fältet utifrån oförutsedda händelser som kan uppkomma vid operationens genomförande. Han frånsäger sig sitt vanliga fixararvode och nöjer sig istället med det arvode som han kommer att få ta del av från Gentech, vilket lär vara klart mycket högre. Mötet avslutas och karaktärerna lämnar Club Atlantis för att bege sig till sina respektive fordon som kommer att ta dem till Étranger. När de kommer ut på tvärgatan till 16th Street så är solen på väg ner i väster, men lyser fortfarande upp ett smågigt dis, vilket skapar ett lätt dunkelt diffusionsljus som bryts upp av neonljuset från husväggarna. Smogen är åtminstone inte dödlig ikväll, för då hade gatorna varit tomma. Det sticker lite grann i näsan och i slemhinnorna, men det går att andas ganska normalt. Tvärgatan som ligger söder om 16th Street i Little China är i praktiken avstängd från biltrafik under dagtid och kvällar. Det är fyllt med gatustånd, enstaka frukthandlare, eftersom färska frukter är en lyxvara i Night City. Nudelbarer som serverar sina rätter på vagnar eller ur skåpbilar. Det är en gigantisk basar. Man kan höra säljare ropa för att locka till sig kunder eller svara på prutningsförslag. Man kan höra ett ganska så tydligt sål studsa mellan husväggarna. Enstaka polissirener några kvarter ifrån eller tutningar från bilar som försöker ta sig fram längs gatorna, bryta upp ljudmattan från folkmassan. Hela området överflödas av småbutiker, kuriosahandlare och finare Kina-restauranger. Skyltar av neonljus är skrivna tvåspråkigt med kinesiska tecken och på engelska. De flesta, men långt ifrån alla här, är asiater och en hel del av dem klär sig i traditionella kinesiska dräkter blandat med det vanliga stadsmodet. Myllret med människor rör sig på trottoarerna, men också kors och tvärs över 16th Street, och bilarna tvingas att köra försiktigt för att undvika krockar med fotgängare och kanske till och med krypköra. Det är lätt att krocka med gångtrafikanter så att man behöver vara uppmärksam och zigzacka när man går. Sålet, gapen och skriken från folkmassan är närmast öronbedövande. Det är svårt att göra sig hörd om man inte höjer rösten, nästan gapar. Även om det är hyfsat ordnat på gatorna är det ändå lätt nedskräpade med sopor och annat bröten. Man kan se att det pyr lite rök ur ett utbränt bilvrak en bit längre bort, österut på 16th Street. Det brinner ur rostiga soptunnor lite här och var. Det finns gott om klotter på väggarna och asfalten, oftast självlysande. Bortanför tornar skyskraporna från Corpo Plaza upp sig i väster. Enstaka AV-fyror svävar högt mellan husen och går in för landning på något av skrapornas tak. Ett lätt regn duggar. Asfalten blänker från neonljuset och gatubelysningen är fortfarande släckt. Nagato har parkerat sin Metrocar nära teamets fordon. En konverterad Navistar International vädertransportbil. När sällskapet når fram till bilarna lägger de märke till att det står ett gäng på 4 boosters som lutar sig mot väggen och stirrar på dem. Gängen ser ut som klassiska skinheads med vinröda bomberjackor
jeans med hängslen, högskaftade militärkängor, snaggat hår etc. Nagato, Jack och Moonshine känner genast igen gängets färger. Det är de gamla vännerna The Red Chrome Legion, ett lokalt boostergäng som verkar drivas av en neofascistisk ideologi och intolerans mot alla som avviker från deras inskränkta norm. Rödkromarna ställer sig på rad och börjar att plocka fram sina vapen och gör sig redo för strid. Det som verkar vara ledaren tar fram en machete och de andra aktiverar sina cybervapen efter att ha utbytt hastiga blickar med ledaren. Cybervapen såsom Rippers, Slice and Dice och en Big Rip. När karaktärerna får syn på kromarna och att de börjar ta fram sina vapen så plockar de genast fram sina skjutvapen. Situationen eskalerar extremt fort. Med sin pistol i handen så börjar Nagato inom situationstecken förhandla med kromarna. Lite skämtsamt säger han till dem: kom igen nu grabbar, vi går och tar ett par öl istället, det här är ingen idé. Och som svar så skriker kromarnas ledare: vi tänker inte dricka några öl med undermänniskor som ni. Och därefter bryter helvetet loss. Gångtrafikanterna runt omkring börjar vika av från trottoaren och gå ut på gatan istället. Nagato tar sikte på ledaren, skjuter av och blåser ut hans hjärna som klottrar ner väggen bakom i en blandning av blod och järnsubstans. De övriga kromarna blir chockade av den plötsliga attacken. Jack drar ur sin katana från ryggen och går fram mot kromarna med en Big Grip och hugger åt honom, men lyckas att träffa klingan på Big Gripen. De andra två kromarna försöker fly framför Navistar Internationalen för att placera bilen mellan sig själva och karaktärerna. Men detta är till ingen nytta eftersom Webbs hastigt och smärt klättrar upp på Navistarens tak och drar sina båda pistoler och avlossar dem samtidigt mot de två röda kromarna. Under tiden så blir kromaren med Big Rippen träffad i benen och faller ner skrikande på trottoaren och beklagar sig. Fnord, som också dragit sin pistol, utövar sin gun fu mot den närmaste kromaren bakom bilen, trycker in sin pistol snabbt och smidigt mot hans mage och avlossar pistolen mot kromarens skyddsväst, som faller baklänges mot bilen på grund av stöten. Jack tar nu fram sin pistol och går runt bilens front för att skjuta mot en av kromarna som försöker gömma sig undan, vilket träffas med ett skott och faller ner mot marken. Jack går fram mot den livlösa kroppen och trycker sin pistol mot huvudet och trycker av, vilket bildar en stjärna av blod mot asfalten. Webbs, som har högläget på biltaket, trycker en av sina pistoler lugnt mot huvudet av den sista kromaren som trycks upp mot bilen av Fnord och avlossar och avrättar honom kallblodigt. Moonshine tar fram sin kniv, går fram till kromaren med Big Gripen som ligger och åmar sig och skriker på trottoaren och trycker in sin kniv i hans mellanläge. Blodbadet är över på några få sekunder. Asfalten fylls av blod som blandas i regnet.